I dagens avsnitt av Original på stan så träffar vi Tommy Raula. Inflyttad i sina tonårsdagar från Finland till Norrköping. Med hans stora drömmar att bli boxningsproffs. Han tränade under sina fingrar på Achilles i Norrköping under tagning av Roffa Storm. Hans pappa var för övrigt en trefaldig mästare i boxning i Finland. Nu kör vi! Tjena, idag sitter jag här med, vad heter du? Tommy. Tommy, som är från Norrköping. Ja. Du är född och uppvuxen i Norrköping? Nej. Nej, jag är finsk medborgare, men jag har bott här sedan 75. Ja, men för jag hör inte att du bryter inte på finska när du pratar. Nej, jag var ju på Osuomäki. Ja, ja. Vad börjar du, men då har du gått i skola och så här, eller? Ja, jag har gått i Värmland och så där. Ja. Skola och så. Ja, jag har en kanal som heter Originalen på stan då. Ja. Men... ja, det vet jag inte, du kanske inte är något original på stan, eller? Jo, jag är nog ett jäkla original, ja. Är jag nog faktiskt. Ja, men du ser trevlig ut. Mm. Har du någon rolig historia från Norrköping? Ja, det är inte så mycket med. Jag fyller år om 6 dagar och då blir jag 59 då. Ja, sen har jag en, grattis i förskott. Ja, och sen har jag en bror Kai då som har... hållt sig 8 år ifrån att dricka och sådär, vet du. Men jag är ju alkoholist, vet du. Ja. Och jag har svårt att sluta dricka. Ja. Och sen nu ska jag skriva med och så ska jag försöka komma in på gränden då. Och så man kan få sova och slippa sova ute, vet du. Ja, jag orkar inte sova ute längre. Nej. Så du är bostadslös? Ja, jag är bostadslös. Förra året hade jag ju lunginflammation och höll på att dö, alltså. Oh, fy fan, alltså. Ja, så att... Vad heter det? Är du hungrig nu, eller? Nej, jag är inte... Jag åt precis 2 hamburgare. Ja. Jag försökte få ihop lite pengar till en bira. Ja. Det är vad jag ska köka. Liksom, ibland har jag inte ätit på 3-4 dagar, alltså. Nej. Då är man hungrig. En utav de många som är bostadslösa här. Ja. Det är inte bara en, vet du. Ett tag så nekar de att det inte fanns några bostadslösa här. Jag räknade upp 50 stycken åt dem, vet du. Ja. Och då gjorde de ju intervju i Folkbladet och Norrköpingstidningarna. Då såg jag ut soprum, vet du. Ja, men det, sånt tycker jag är bra även på att man får se att det finns. Ja, det finns det. Mm. Ja. Det är inte lätt att klara sig på gatan liksom. Nej. Det är svårt. Ja. Jag har legat på en bänk här några gånger och kom om jag och försökte robba mig. Och då hade jag ett baseballslö under filten, så jag hoppade upp och jag kom då. För fan, så är det bara ont. Och då sprang de, vet du. Ja, de tror att jag är ett lätt offer, va? Ja. Men jag har ju svart bält i karate, så jag kan fan ta om fan också. Ja, det är bra. Sen farsan har ju varit tre nordisk finsmästare i boxning, så jag har ju boxats också. Ja. Boxades ju i Achilles, vet du. Ja. Roffa Storm var min tränare. Ofasen, ja. Det vet jag väl det också. Ja, sen... var jag på väg till Mogens Palle liksom. Jag skulle bli proffs, alltså. Ja. Men sen slog jag en från Oxen, en 130 kilos brottare liksom. Åh, oh, fan. Ja, då blev jag med licensen, tyvärr. Ja. Ja, men annars är liksom, tagit det lugnt och jag har 2 barn och 2 barnbarn. Och, ja. Och min dotter är svetslärarinna här i stan. Och, så, men jag går aldrig dit till henne när jag är onykter eller någonting. Nej, då är det en nykter tillstånd som gäller. Liksom. Ja. Så det gör jag inte. Är vi bolaget eller så sitter där uppe i busshållplatsen där borta eller spårvagnshållplatsen där. Ja. Där brukar jag sitta. Jag finns där.
Jag sitter utanför bolaget eller... Ja. Så jag är där på... Kan vi göra? Ja, men du, det var trevligt. Ja. Tack så bra. Ja.